Hmm, då ska vi komma på ett ekvationssystem som har den här lösningen. Vi ska alltså gå bakvägen. Och Det här är betydligt lättare kanske än att lösa dem. Det jag gör här då det är bara att jag tänker mig här. Här har jag x plus... Så gör jag har en liten lucka. y lika med någonting. Och så skriver jag x. Vi kan skriva plus y här. Lika med någonting. Och så sen så sätter jag in bara olika koefficienter här. Vi kan ta ett 1 här. Så att Vi börjar med x plus y lika med någonting. Sen så tar vi bara och skriver till exempel tre stycken x plus två stycken y. Så, där. så länge inte de här koefficienterna som finns här går att omvandla till de här koefficienterna genom att multiplicera hela ekvationen med ett heltal. Jag kan inte alltså skriva 2, 2 sådär för 1, 1, 2, 2. De här ekvationerna är ju likadana om jag bara multiplicerar den här med en tvåa så får jag den där. Så vi kan skriva 2, 3 istället eller 2, 1 eller 1, 2 eller något sånt där. Så. så här har jag egentligen då första sidan på mitt ekvationssystem. Det jag ska ta reda på nu det är vad likheten blir. Så jag tänker mig då att om jag har 2. och så sen stoppar jag in y-värdet 3,5. så får jag ju 5,5. Så jag skriver här då 5,5. Och så sen i den andra ekvationen här så sätter jag in 2 istället för x och jag sätter in 3,5 istället för y. Så får jag 2 gånger 2 plus 3 gånger 3,5 lika med 2 gånger 2 är 4. Och 3 gånger 3,5 det blir 10,5 va? Vi kan kolla det ganska sent på natten här. Gånger 3,5. Så 10,5. Så det här är alltså 14,5. Så här har vi 14,5. Så här har jag mitt ekvationssystem. Så svar. X plus Y är lika med 5,5. Och 2X plus 3Y är lika med 14,5. Sådär. Det räcker ett ekvationssystem som jag kan lösa och få det här svaret. då.